politik nummer 723 och rika! Butikschef Katarina, Magnus, Liselund, Cecilia, Jocke och Anna, välkomna på scenen! Ta emot folket, Gudberg! Applåder! En fantastisk insats på årets viktigaste pris. Innan vi avslutar här vill jag höra en stor applåd till andra pristagaren i år. Innan vi presenterar första priset. Kom igen, en stor applåd för Ulricehamn!